välkomna till en ny video. Idag slime. Och vi tänkte använda oss utav. Vi har bara köpt 2 ansiktsmasker för vi ska slime ansiktsmask, men vi ska bara använda en. Så vi kastar bort den andra så länge. Så gör vi varandra någon annan gång. Nu ska vi berätta vad vi har. Det man ska använda är en skål och en peel off ansiktsmask som luktar Dicea. Och så har vi en peel off mask som luktar pineapple, alltså ananas. Som vi kommer använda. Vi ska använda den här idag. Eller där först, det springer. Body lotion som är frivilligt. Vi har köpt den på Yver och Skär. Men ansiktsmasken köpte vi på Ica. Ja, men du kan ju synas lite. Kom fram, gumman. Ica Basic raklödder. Som vi har köpt på Ica då. Ja. Det är 300 ml. Det är jättebra. Sist men inte minst har vi allt i linsvätska. Jag måste bara visa en grej. Det måste innehålla våra buffert. Eller borsyra. Den här innehåller bara buffert. Det är ett jättebra linsvätska. Vi skriver det här liksom på. Och vi börjar med att vi ska bara ställa upp alla saker här igen. Förlåt om ni bara ser mig just nu. Men vi kommer nog fixa lite med ställningen. Vi måste bara fixa ställningen så ni vinklar neråt. Så vi kommer tillbaka snart. Men nu ligger vi här. Vi ligger här för att vi inte ska synas än. Men där ser ni skålen. Så vi börjar göra vårt slime. Yes. Så, jag kör den. Man tar inte jättemycket pennor. Tar man linsvätska, du också. Tar man så här linsvätska på händerna. Oavsett om man ska hålla på med det. Ja, eller det är bättre att man tar linsvätska. Hjälp. Det är typ inte plats här, men ja, jag kan sitta så. Så tar man båda händerna. Bra. Då tar man linsvätska på både fingrarna och händerna så här. Och sen bara liksom håller man på med sitt slime. tittade idag. Det var jätteroligt. Ja. Okej, jag måste bara. Och ni ska, den här slimen har blivit så här blev. Alltså vi har hela tiden raklödder och de har blivit mindre stretchig. Men alltså den är väldigt fluffy och väldigt alltså, vi kunde bara
skickade igenom den genom kameran. Eller väldigt mycket clear i alla fall. Ja. Och så här blev vår slime helt enkelt. Men tack för att ni tittade och Och, glöm inte tumma upp och prenumerera så ses vi nästa video.